femtonolfem i matet B och 14.05 i matet A. De träffar avrunda publiksiffrorna till tusental. Ska vi A där. Så har vi 36.376. Tusental. Så vår avrundningssiffra är 6. Så det är ungefär 36.000. B. 41.936. Avrundningssiffra är 1 och till höger är 9. Så det är ungefär 42.000. C. Har vi 19.563. Och det är avrundningssiffra 9 till bredvid, till höger är 5. Så blir det ungefär 20.000. C, är det, menade jag. 30.512. Avrundningssiffra är 0. Och till höger är 5, så det här är ungefär 31.000.